ていて、でこの子どもたちを通じて日本の文化と深く知り合うことになったんですけれども、浮世絵や豊国についてたくさん知ることができました。そしてこれらのものは私にとって人生にずっとついていくものとなり、そしてなくてはならない刺激となりました。Den första bok jag någonsin lånade i hela mitt liv hette Japanska sagor och var sammanställd av Ida Trotsig, en svenska som levde i Japan vid sekelskiftet och som samlade in japanska sagor. Och ja, hon har gjort en stor insats för japansk kulturliv, och med hennes barnbarn började jag ett samarbete i somras faktiskt, som handlade om humlorna och deras liv. Jag skulle göra bilder till hennes verser, och hon föddes här i Tokyo 1923 faktiskt, och tyvärr har hon just gått bort. Så jag vet inte hur det blir med vårt samarbete, men några bilder, i varje fall en bild är med här på utställningen, som handlar om hur humlan städar här. Är med på utställningen. Och jag kanske ska fortsätta. 私がまず最初に描いた日本の本なんですけれども、1890年から1900年代に初めて、日本に滞在した、イーダー・トロツィグさんという方によって集められた日本の昔話だったんですね。でこの1923年に東京で生まれたこのトロツィグさんのお孫さんと一緒に仕事をすることになったんですけれども、このお孫さんが残念ながら1ヶ月ぐらい前にお亡くなりになってしまいました。で、私たちは何を一緒にしようかということなんですけれども、あそこに展示してます丸花橋 のことについて何か一緒にできないかということだったんですけれども、こちらは丸花橋が掃除している様子が描かれているかと思います。ねえ、せーだん